Channel. Upplev 2013 med Disney Channel. Ett år fullt av magi och skratt med alla dina vänner. Kom, häng med och kolla in allt vi har att bjuda på. Lär känna en helt ny galen familj och deras fyrbenta vän i den helt nya serien Dog with a Blog. Upptäck historier om riktig vänskap i nya säsonger av Austin och Ally, Shake It Up, Jesse och Aft, avancerad ny talang. Och några gamla vänner dyker också upp. Det blir fler märkliga mysterier i Gravity Falls. Otroliga, fantastiska uppfinningar i en helt ny säsong av Phineas och Ferb. Och såklart magiska filmer för hela familjen att njuta av. I år bjuder vi på serier full av skratt, fantastiska historier, spännande äventyr och hjärtevärmande ögonblick. Disney Channel 2013, en oförglömlig upplevelse. Okej, nu drar vi igång den här festen.